Välkomna tillbaka allesammans, vi är Hebi. Jag ska köra lite speciellt koncept här idag, fast det kommer hända senare i den här videon. För först ska ni få se när jag gör ett trick i Dome senast vi var där, som jag har varit alltså sjukt rädd för i typ svinmånga år. Så ja, vi ses i Dome. Idag är en väldigt speciell dag, för idag har jag tänkt testa ett trick som jag inte har testat på 7 år, tror jag. Och tricket är superflip! Och varför jag inte har testat det på 7 år är för att sist jag gjorde det i en foam pit. Går ut i en superflip och kommer runt rotationen, landar bredvid cykeln och sätter pedalen i bröstkorgen. Kan man se det där eller? Mm. Så jag har ett skapligt R här i sidan. Så jag var inte assugen på att testa det igen efter det. Men nu, 7 år senare, Vire som är bakom kameran har precis lärt sig det. Och alla som sitter där nere har också lärt sig det precis. Så jag tänkte att nu känner jag att nu har jag modet, så nu ska jag testa det igen, tänkte jag. Vad tror du, Vire? Vad är första steget? Okej, så första steget som jag aldrig gjorde var att göra en flip nofoot. Gå upp i flippen, vänta med nofooten. Mm-hmm. Gör den direkt så hinner inte kroppen få någon momentum i flippen, och då sticker den och kroppen hänger kvar. Ja, det vill man ju inte. Nej. Så flipp, vänta lite, känn en nofoot, ja. Se hur det känns, bli lite bekväm där. Mm. Sen är det inte så mycket mer till själva supermännen. Nej, vi gör det på samma ställe typ som nofooten. Exakt. Du ska lämna rampen och påbörja rotationen. Ja. Och sen kör du bara. Sen kör jag bara. Ja, jag kommer börja få mig, jag kommer inte skicka det på pumptracken. Eller airbag kan man ju köra också. Ja. Men ja, vi tar oss ner dit så gör vi ett försök. Okej, vi ska visa hur det går till nu. Oj. Oj. Det ser helt sjukt ut. Full sänd bara. Full. Nej, men faktiskt så, det här tricket bara gör allting lugnt. Ja. Var spänd i kroppen när du liksom släpper och gör supermännen. Ja. Men ta det lugnt liksom. Just det. Ta det bara lugnt och gör rätt. Gör bara rätt. Ja. Och om du inte tar det lugnt så blir det fel. Mm. Jo, så den ska jag göra fast upp och ner. Ja, typ så. Alltså det kändes lugnt. Det var bara att jag kröp in lite snett i slutet av din reflex, tror jag. Ja. Men själva släppet var lugnt. Gör något sånt och bara blir lite bekväm. Okej, okay. Här kommer 3 snabba flip no foot. Okej, nu committar jag bara utan att sparka en gång, men jag hoppar över styret i slutet på rotationen. Så nu ska jag lista ut det. Men innan det så ska Virre göra en frontflip superman. Nej, alltså va? Det där är inte ens okej. Okay. Jag strugglar med mina här och så kommer du och vänder på skiten. Ja men gud, jag kör en till. Jo. Bra till landning i alla fall. Skapligt dyk. Ja. Men det är han, va? Där är han. Vägen. Oh. Yeah. Yeah. Oh, vad nice. Shit, vad skönt det känns. Oh, alltså det där har varit ett trauma, kan jag säga. Den här. He got no power over me anymore. Perfekt. Välkomna tillbaka till Heby Skatepark. Tror ni att det kändes skönt eller att landa superflip? Hur som helst, jag sa i början på videon att vi skulle göra ett litet challenge här inne i skatehallen idag. Och det är ett ganska stort challenge när man kör mycket skatepark som vi gör i Sverige. Men jag ska försöka göra så mycket jag kan under dagens session. Och jag får inte använda barspins eller tailwhips. Det blir en utmaning, men vi kör igång. Är det någon som har en trickline där uppe utan barspins eller tailwhips? Utan barspins eller tailwhips? Ja. Jo! Yeah! Najan! Dialed. Ett litet fun fact för idag. Alla kör brakeless. Hans broms gick paj igår, va? Så det blir lite extra spännande. Någon annan eller? Jo! Yeah! Tech stuff! Nice! Frågan är om du kan göra online utan barspins eller tailwhips? Tror du eller? Frågan är... Ja, det är det som är frågan. Ja, vi får se. Yeah! Åh! Oh, jag trodde det var en barspin, men det var bara en X-up. Yeah! Det blir bara en massa X-up, för jag tänker barspins och så bara, nej, det kan jag inte göra. Jag trodde det gjorde barspin, alltså... Av misstag, men det var ju X-ups, så det var ju bra. Det blir bra. Hur gjorde han?
Nej men Alle! Va? Åh! Är det där bra? Ja, leker vi fortfarande här? Alle? Ja. Det här är ingen lek. Vad är det? Åh, en bar spin. Bra Roffe! Filip, har du någon line utan barspins och tailloops eller? Kanske. Är du sugen på att göra den? Ja! Jo! Nej, shit! Jo! Feta näks alltså! Vad sa du Olle? Nu ska jag bara röra barspins. Vadå bara? Bara för jävlas. Okej, en povshot utan barspins och tailloops. Det är något ni aldrig har sett förut och aldrig kommer att få se igen. Men här kommer den. Yes. Do you want a session the spine or what? Yeah, let's do it, yeah. Okay. Med allvar. Okay. Yeah! Yeah, let's come in. Ja. Men nu får du ta och köra i alla fall. Okej, jag kör nu direkt. Ja. 360. Dry on 60. Ja, dry on 60. Ja. Åh, en sån där. Åh. Ja, coolt. Jag höll på att göra en bar, så gjorde jag inte en bar. Det var bra jobbat. Jag blev lurad. Du det? Jo! Nej! Shit, vad fett! Tack! Yeah! Jag har aldrig sett dig göra det där. Tack. Breakless, allt. Tack för Anders för att jag har allt. Har du gjort förut? Nej, jag tror inte. Varför chillar du så mycket? Men det är breakless, jag är inte ens chockad för det är så chill. Ja, ja, det var fett då. Tack. Alltså, Alle. Alltså, nu får jag damp, Alle. Men va? Vadå? Just inga bar spins. Jag glömde. Man gör ett misstag, det gör man en gång, inte tre. Inte tre, Alle. Då är det med flit. Jag glömde. Yeah. Yo. Yeah. Yeah. Lines. Fett kul alltså att utmana sig själv och inte göra den några bara ställt till ut. Och så framförallt här. På textställen, då får man verkligen vara så här. Dra fram sitt explosiva card. Jag har en utmaning till dig, Elop. Till mig? Kolla, jag ska utmana Elop med att göra Sui no hander och sen tack no hander på den här boxen. Så Sui no hander upp och tack no hander ner för boxen. Ska jag göra det? Ja, jag ska göra det först och sen så ska du göra det. Jaha, men det är en fair deal ändå. Jag tror att den har kvar till mig. Ja, och gör det här. Jag kommer inte göra någonting, by the way. Jag hade inte varit så skit. Yeah. En till. Är det inte nu då? Det där kan du göra bättre. Tror du det? Ja. Det där kan jag göra bättre. Ja, det har vi redan sagt. Så nu gör jag det bättre. First try, helvete. Alltså, klart den där var bättre då. Det var det. Jag ska göra en till. Väldigt snabb dock.
Yeah! Vad betyder det då? Är det min utmaning nu eller? Ja, kör. Alltså, jag kör. 5 minutes later. Kör nu för fan! Men man kanske kan göra ett trick eller? 20 minutes late. Britt-Marie, kör nu för fan! A little longer than a few minutes late. Men jag heter inte ens Britt-Marie eller? Ja, okay. Snart kör jag fan. Vad ska jag göra? Ja, men nu. Nej, men okej, vänta då. Okej, one hand X upp då. Och sen bunny up one foot can ner. Okej. Okay. Om det går. Nice. Skit också. Nu kommer han få den här, kolla här nu. Alltså vad? Vi har sagt att jag gör alla saker bättre än det. Kolla nu. Eller hur? Alltså, jag tror inte på det alltså. Gör alla saker bättre än det. Kolla nu. Det var hans andra försök, kolla det här då. Ja. Okej, han vann. Kan jag lägga på den? Ja. Pretty much. Ja, okej, nu ska jag... nu ska jag kolla ett trick. Tack när till Fakey. Elof suger på Fakey, säger han. Och han äger på tack när Anders. Alltså, ärligt talat nu. Det är sant faktiskt. Det är faktiskt sant. Jag suger verkligen på Fakey. Det är en bra utmaning. Mm. För all del så gör en tight bunny tack straight typ. Ja. Ut för någonting. Men det här... Mm, okej. Okay. Inte ett enda correctional hopp en fakey. First try? Det var ju bra. Det var ju typ det enda gången det har hänt i år att jag inte så här hoppar mig korrekt liksom. Ja, det är ju bara 11 januari i och för sig. Ja, just det. Men det var bra ändå. Det var inte så jag menar. Ja, just det. Okej, 3 till fakey kommer nu. Klarade du en fake före det eller? Ja, men du vände inte och gjorde en bar. Oj, fan! Du får den ändå. Ja, bara för jävla för jag blev lack. Okej, nu kör vi tacknande till Tataballe. Okej. Och efter det så gör man en futja. Okej. Men den ska vara nice. Okej då. Yeah. Oh. Nice confirmed alltså på kameran också. Tack. Confirmed. World first. Vi gör en varsin line med 3 olika vändningar här utan bar spins och det ska vara impulsivt. Ja, man får inte ens tänka innan man drar in. Så jag drar in nu och gör. Bra. Du får inte göra samma tricks nu. Var du inte ett enda? Nej, inte ett enda. Nu. Men va? Kör då. Det är typ de enda jag kan. Kör. Svart. Smart. Till. Jag gissar att det var. Nice. Ja, jag tror det. Du satte den. Nice. Yeah. Ganska många X-ups. jag bara. Det är typ det jag kan. Alla, jag har en ny grej nu. Jag har inte använt bonken än. Nu blir det jobbigt där. Okej. Okay. Bonk, tack no händer. Oj. Gör en till. Jo! Det är jävligt svårt att få med för det är liksom. Där, ser ni det? Måste vi göra en till sån här? Ja, det måste ni. Yo. Yes. Men.
Men jag vill bara dra några barspins nu då. Helvete, måste filma Instabangers. Jag är Alex Lanke, jag följer mig på min YouTube-kanal. Gör det, hejdå. Jag skojar bara, följ alla allihopa Elof på hans YouTube-kanal här. Gilla videon, kommentera videon och gör allt med videon. Vi ses, hejdå.